Det här är ett pekanträd. Den har utvecklat sig himla väl. Det är en fröplanta. Ja, den trivs jätteväl här inne bland alm och ask som kommer upp nerifrån. Den har en 40 år på sig till innan den kommer att sätta frukt. Det här är en av de första äkta kastanjerna som jag planterade 2008. Det här är ett 40-tal träd. Det här är ett annat av mina favoritträd. Det här är ett redwood. Sequoia dendron giganteum. Och det planterade vi 2006. Och det är inte produktivt. Men det är ett jättespännande träd. Och kul att ha på gården också. Så jag planterar ju in lite sådana ovanliga träd. Bland grödoträden samtidigt. Bara för att de är speciella. Jag är sjätte generationen på gården. Det har varit industriellt lantbruk här sedan 60-talet i princip. I senaste generationsskiftet när jag delade med mina systrar så blev det inte tillräckligt mycket mark kvar för att vi skulle kunna fortsätta driva industriellt lantbruk. Så jag var tvungen att hitta något alternativ. Och då var det ju jaktintresset och intresset för natur och ekologi som drev mig mot träden, för träden är den nyckelart där vi som människor kan göra störst insats. Om vi väljer att plantera träd och kombinationerna av de träden är det som kan göra ha störst påverkan på hur ekosystemen fungerar. Och det var ju väl de klassiska problemen i ekologin som det adresserar, förutom då hur människan passar in i alltihopa. Och där har agroforestry en stor möjlighet att man försöker bygga ett produktionssystem som producerar lika mycket ekosystemtjänster som en naturlig skog eller mer till och med, eftersom man kan styra det på ett medvetet sätt samtidigt som det producerar mat. Och det är ett system som tar hand om sig själv i ganska stor utsträckning trots att det finns arbete för en människa för en hel livstid samtidigt. Så jag satte ju ekologin i första rummet och sen så försöka få in så mycket produktion till mänsklig föda samtidigt. Och det är en ganska annorlunda utgångspunkt. Men någonting som jag ville trycka till sitt absoluta extrem. Vi har ju den gamla parken kvar som inte har varit brukad på ett par hundra år i alla fall. Om man tittar på jorden som finns där inne under träden och jämför det med ute i odlingslandskapet så blir ju kontrasten extremt tydlig. Det här rämnar ju bara i händerna på en. Och så är det fullt med rötter. Och fullt med såna här jordaggregater. De här bara trillar ut och det är, jag vet inte hur många maskar vi har sett på de här två spadtagen. Så det går från ett jättesvårt liv till helt perfekta idealförhållanden. Thank you.
Ja, sedan det industriella jordbruket tog över så har de naturliga ekosystemen pressats mer och mer, och här nere på slätten så har det väl nått sin bristningsgräns i princip. Att varenda liten remsa används. Man plöjer hela vägen in till vägkanterna så inte ens vägkanterna har något utrymme för insekter kvar längre till exempel. Och det börjar märkas ganska tydligt i jordarna också. Här nere på slätten så var de väldigt tidiga med att fasa ut korna. För markerna här tålde de industriella tillsatserna väldigt väl. Alltså man fick ut mycket värde av att växla om, och skadeverkningarna var långsamma att dyka upp. Under hela fars lantbrukskarriär så såg han hur landskapet degraderades. Det var mycket vilt och insekter framförallt som långsamt fasades ut, och man förstod ju redan då att det var markanvändningen som var orsak till det här. Till exempel med fasanstammen här. Den begränsande faktorn för fasanstammen är insekter på våren för deras kycklingar. Och då är det enda sättet att bygga en bra fasanstam, det är ju att ha ett helt fungerande ekosystem hela vägen nerifrån och upp till insekterna i näringskedjan. Så vi satt där på traktorn och pratade om vad som hände när vi odlade vete och sockerbetor och de andra spannmålen och raps, som är förvånansvärt skadlig. Det är en kolväxt som inte har särskilt bra samarbete med jorden. Predatorer inom insektsvärlden, alltså generalister. Så nu har du många sådana på plats och vet att du har ett välfungerande insekts-community. Det är ofta lättare för folk att föreställa sig att träden utvecklar samarbeten med andra djur eller insekter, att de formar sina blommor för ett samarbete med insekter som är till fördel för båda parterna, och att människan på något sätt står utanför det samarbetet. Men där finns ju gott om växter som har specialiserat sig på att samarbeta med däggdjur. Och där hade ju människan kunnat träda in och vara en fantastisk samarbetspartner med de här växterna som kan göra så otroligt mycket för oss. Hassel och äkta kastanje är väl de bästa exemplen där de har utvecklats för att vara så smakliga för oss som möjligt, och är inriktade på att vilja samarbeta med oss. Så egentligen så är det som att de bara väntar på att mänskligheten ska ta sina sinnen till fånga och inleda samarbeten som hade kunnat vara fördelaktiga för båda parter och alla andra runt omkring också. En av mina absoluta favoritträd är äkta kastanj. Och potentialen i dem är helt fantastiska. För de producerar en kolhydratgröda. Och de gör det reguljärt varje år. Så det är någonting som man verkligen hade kunnat ersätta det annuella med. På ett pålitligt sätt. Allt som du gör med spannmål kommer du kunna göra med äkta kastanj. Och vetskapen om att alla varelser som har varit i kontakt med det har blivit berikat av det. Till skillnad från ett
monokultur. Ger ju också en väldigt stark positiv effekt från konsumtionsperspektiv. I dream an inescapable dream in which I take away from the country the bridges and roads, the fences, the strong wires, ourselves. All we have built and dug and hollowed out, our flocks and herds, our droves of machines. I restore then the wide branching trees I see growing over the land and shading it, the great trunks and crowns of the first forest. I'm aware of the rattling of their branches, the lichen channels of their bark, the saps of the ground flowing upwards to their darkness. Like the after image of a light that only by not looking can be seen, I glimpse the country as it was, all its beings belonging wholly to it. Innan romarriket så föreställer de sig att mycket av kolhydrat komponenten i deras dieter kom från äkta kastanjer till exempel. De var inte så beroende av annuella grödor för energin, kolhydraterna. Och vilka fantastiska fördelar det hade kunnat ha för modern civilisation. Och de trivs ju faktiskt ganska tydligt mycket bättre inne i parken där det finns en skogsflora och fauna etablerad redan. Så det här är den standardstorleken som det är på dem just nu efter 6-7 år. Och den här har också börjat sätta frukt. Det ser vi lite här. Där är den första utvecklingen till frukten och det är honblommorna som sitter där. Så hanarna sitter längst ut så. Och så honorna där inne som är redo att ta emot pollen från de andra kastanjerna runt omkring. Det jag planterar är ympade kultivarer. Då måste man ha lite variation i det också. För de sätter frukt mycket bättre om man har många olika sorter på samma plats. Och så är det för äpplen också. Extremt lätt etablerade och växer väldigt, väldigt snabbt. Till skillnad från många andra trädslag som växer i den takten så blir det ju väldigt stark och användbar ved av det. Det hade jag nog kunnat få mer betalt än från frukten. Det är motståndskraftigt mot röta. Extremt långlivade träd. Så när du sätter en äkta kastanj så vet du att du gör en insats som kommer att vara i åtminstone hundratals år, om inte tusentals år. Och som bara blir starkare och starkare för varje år som går efter det att du har planterat det. Valnöten fungerar väldigt, väldigt väl här. De börjar växa nu de senaste 10 åren i vägkanter och så på samma sätt som i Frankrike, eller södra Frankrike framförallt, att de växer som ogräs lite här och var. Och kråkor och så som sprider det. Och det är en väldigt bra indikation på att det kommer fungera väl i produktion också. De är ganska svåra att ympa, så där brukar jag köpa in sorter från plantskolor som är framselekterade. Alltså stora lantbrukarpopulationer som har valt ut de olika sorterna över åren från Frankrike men också österut. Och lite mer moderna versioner som framförallt kommer från Frankrike där de har haft selektionsprogram. Plantan är ympad i vintras på en rot som är extra kraftig och kan motstå våtare förhållanden. Men här ser man någonting som är jättevanligt på ympade växter. Det är att den slår ett nytt skott från roten. Och det kommer alltid vara ett starkare skott jämfört med ympen eftersom den har naturlig direktkontakt med rotsystemet. Och då får man vara lite hård och knipsa av den så att plantan inte har några alternativ. Och då blir det enda flödet av
hormon nerifrån roten upp till toppen, blir till sionen. Och det auxinet som produceras här nere går ner till roten och efterhand så förstärks kopplingarna mellan roten och den nya toppen mer och mer. Och man kan se att den här tog inte så himla väl i och med att den hade ett alternativ. Men här kan du se skillnaden i tillväxt. Den här ympen har tagit väldigt väl och inte haft någon konkurrens från den egna rottillväxten. Så den har ju växt mycket, mycket bättre. Och det är därför jag köper in färdigympade såna här, för att det är så pass svårt. Men äpplen och äkta kastanj är ju superlätta att ympa, så det är där man ska börja. Valnötter är mycket mer besvärliga, för de kräver ganska höga temperaturer för att ympen ska ta. Och då gör man det antingen genom att ha ett värmeomslag där runt ympen, eller nere i söder så kan man göra det på plats, men man får skydda dem ordentligt. Hasselbuskar har nog extremt stor potential i mycket av resten av Sverige. Men här nere förekommer de inte vilt överhuvudtaget. Och de som jag har satt ut har ett kämpigt liv. Alltså. Man märker att de inte trivs i den här tunga lerjorden. Utan det är gärna i samma sammanhang som äppelodlingar som de hade trivts bäst. Gärna backar där vattnet rinner av ganska snabbt. Även om de har många djupa pålrötter, så det är inte absolut nödvändigt. Men lite lättare och magrare jord hade nog varit en fördel för dem. Men det är tragiskt att vi inte har någon produktion av ekologiska svenska hasselnötter. Det är jättekonstigt egentligen. På 1600-talet hade vi export från Gotland bland annat. Där hade de ju väldigt väl etablerade planteringar. Så där finns ju verkligen en möjlighet. Där finns också ganska många namnsorter. Man kan ympa dem också, men det bästa är nog att göra avläggare på dem, så de är rotäkta. Så när du planterar dem så är det fruktsorten som är roten är samma som den som går upp ovan jord. Och det gör ju att du kan såga ner hela din odling om den stagnerar eller blir sjuk eller någonting skulle hända. Och sen så slår den nytt från botten. Så de riktigt gamla odlingssystemen som finns kvar utspridda över Europa, det är ju samma växter som planterades av romarna en gång i tiden. Så man bara kan förnya när man vill. Bara starta om deras livscykel helt och hållet. Och så får man ju vänta några år. Men sen så är de igång i produktion igen. Det här är mandel. Det är 5 år gammalt och de är ganska kortlivade träd, så jag planterar inte jättemånga av dem. Mandelproduktionen i världen håller på att avta eftersom Kalifornien håller på att ta slut på sitt vatten där. Så det kommer att vara en eftertraktad gröda med tiden, eftersom det kommer att vara så pass ovanligt. Och det hade vi kunnat odla i Sverige och runt Medelhavet på ett mycket hållbarare sätt. Pinjenöt är ju också jättevanligt från Medelhavet, och Korea har jättestor produktion av pinjenötter. Uppe i Sibirien, där är ju hela grunden för däggdjuren i de ekosystemen är baserade på tallfrön. Och där har vi också jättestor potential. Istället för vår Pinus sylvestris så hade vi kunnat ta koreansk tall eller sembratallar. Kanske om några år den medelhavstallen också. Det här är ympade koreanska tallar med fruktsorter. Så att de har hög produktion, eller ofta reguljär produktion. När man har en ymp så tror ympriset att trädet är äldre än vad det egentligen är. Så de börjar producera frukt mycket tidigare än vad de annars hade gjort. Om de visste att den bara var en 5-åring så hade de nog väntat i 25 år till innan den satte igång. Liksom. Så det är lite
lite lurigt. Den här har jag drivit upp själv, bara en liten fröplanta. Så den är lite svagare bara. Så det här är ett av mina absoluta favoritträd. Det är Araucaria araucana. Och den ser helt overklig ut. Och den kommer från en svunnen tid. Den utvecklades tillsammans med dinosaurier. Så den har ju ett skydd, välutvecklat skydd, som kunde hålla dinosaurierna borta. Så jag behöver inte skydda de här. Jag sätter inte upp några nät eller stolpar runt omkring. Och än så länge så har det även hållit däggdjuren borta, alltså rådjur och hare och allting annat rör inte på den, vilket är en stor fördel. Den producerar kottar med ätliga frön som liknar potatis, väldigt mycket stärkelse i. Och i och med att det är som frö som kan ersätta spannmålen så är den ganska värdefull i planteringarna. De är ganska lätta att driva upp från frö också, så det är ett jättetacksamt träd. Men det blir ju inte någonting som blir en tillgång, alltså rent ekonomiskt, för dig själv. Utan det är för framtida generationer helt och hållet att göra det. Valnötterna och äkta kastanjerna börjar producera efter bara 10 år. De börjar producera innan dess, men det ska ju komma upp i volymer som gör att det är värt att plocka ihop det också. Jag tänker mig ofta att träden är ganska välvilliga varelser. Att de är extremt intelligenta, även om deras intelligens inte är centraliserad på samma sätt som däggdjuren eller djur i allmänhet. Men att det är en djup intelligens och visdom och en vilja att skapa en symbios med människor. Så vi har det väldigt väl förspänt. Alla parterna är med på den här symfonin, förutom människan som bara borde försöka integrera sig själv i den takten på något vis. För människan att träda in i en roll som nyckelart i såna här skuggsliknande system, den potentialen är enorm. Så man får sluta tänka på människan som någon som gör skada. Det är många fördelar som människan har, att vi kan flytta växter och vi kan se interaktioner som man kanske inte hade kunnat skapa rent instinktivt. Alltså trädgårdar och trädgårdsmästare, där brukar ju mångfalden vara mycket större än i naturliga ekosystem. Så det är tydligt att man kan göra en stark insats. Så när man ska plantera in träd i gräsmark som det här, så är det väldigt stora fördelar med att använda många amträd. Och det är ofta såna här mjukvedade lövträd som alen här till exempel, eller askar. De har jättebra funktion för att koppla ihop de grödoträden man försöker få till att växa här ute. De har svårt för gräsmarkerna generellt, men de här kan fungera som bryggor eller översättare av all den här växtligheten som växer här och deras jordliv. Istället för att de ska konkurrera med träden som ofta är vana vid skogsjord istället, så planterar man in en sån här som kan samarbeta med båda sidor. Så fördelarna som kommer av att man har en massa andra växter runt omkring kan översättas till grödoträdet istället för att vara konkurrens. Så gott om amträd ute i planteringarna är helt nödvändigt. Så man inte sätter igång och planterar upp rader av bara grödoträd.
En sån örtartad kompanjonsväxt som jag tycker absolut mest om, det är nässlorna. Och det är för att de fungerar så väldigt, väldigt väl tillsammans med träd. För jordlivet så har de ofantlig förmåga att göra jordförbättring. Och där är nästan ingen konkurrens överhuvudtaget med träden. För insektslivet är de fantastiska där också. Det är flera hundra arter som är beroende av dem. Och då är det nog främst att de har en tidig bladlus på sig. Så de predatorinsekter som är specialiserade mot bladlus kan bygga upp starka populationer tidigt på året. Och det kommer att hjälpa senare för alla de andra växterna att hålla bladlusboomar begränsade. I övrigt så är de goda för människor att äta, men de håller också obehöriga däggdjur borta. Om näringsämnena cirkuleras av kor eller om de cirkuleras av maskar eller insekter spelar inte så väldigt stor roll för trädens skull. Men det blir ju lite lättare från ett ekonomiskt perspektiv. Om du kan sälja vidare kött och det finns någon efterfrågan på det, så är det ett väldigt kostnadseffektivt sätt att monetarisera ett fungerande ekosystem. Just marknaden så tror jag att de agroforestry system som planteras upp de kommande 50 åren, i och med att det tar så lång tid att etablera dem, så kommer vi aldrig kunna mätta marknaden eller efterfrågan av produkter härifrån. Men sen så är det väldigt många andra, främst byråkratiska hinder i vägen för att man skulle kunna göra en större omställning. Jag har inte så stort förtroende på att det gamla industriella systemet kommer att göra den här omställningen överhuvudtaget. Tyvärr. Men det hade ju kunnat underlättas. Alltså man hade ju kunnat ha större möjligheter till deltid till exempel. Det är inte så många yrken som egentligen ger det, den möjligheten rejält. Och det är därför jag tänker att mindre enheter och människor som inte gör sig beroende av det som en primär inkomst är de som har störst möjligheter att göra verklighet av den här typen av produktionssystem. Det är väl egentligen skörden för alla de här systemen som är begränsande på något vis. Åtminstone om man ska göra det så som man föreställer sig modernt jordbruk, att det ska vara mekaniserat. Men med tanke på hur dyra alla de här tillsatserna är, alltså även teknologiska, så tror jag nog att arbetskraft kan konkurrera ganska väl med det. Att man har folk engagerad under en kortare period där man inte utnyttjar arbetskraften, utan de är medvetna om att det är en väldigt kort säsong som blir en extra inkomst på något vis. Än att det ska vara något stort teknikföretag som hovar in den marginalen. Att se de här produktionssystemen växa över åren och känna att man blir mindre och mindre beroende. Alltså för varje timme du lägger ner här på gården, desto mindre beroende är du av de timmarna som du lägger ner utanför gården. Och att allt ditt arbete blir ackumulativt över hela din livstid. Istället för att du börjar om varje år för lantbrukarna eller varje dag för vissa inom industriella yrken eller varje pass till och med träden, så får du tusenåriga perspektiv istället, och det är extremt tillfredsställande.
helt annan yrkeskategori, föreställer jag mig. Där lantbruk är ett produktionsyrke så är agroforestry-bruk nästintill ett omsorgsyrke. Dina marker kan inte vara för stora så att du förlorar perspektivet på varje individuellt träd, utan du måste gå runt och vara försiktig och ödmjuk och tålmodig. Men just den att förändra sitt eget perspektiv på vad det är man håller på med, från produktion till omsorg, det tror jag nog är det viktigaste. Så man inte blir besviken, för man kan ju alltid pressa mer ut av det om det är det man försöker göra. Det tror jag inte är hållbart eller bra för dig själv heller. Hela den här saken med generationsskifte är nog traumatiskt för alla lantbruk eller jordbruk eller bondefamiljer, vill jag egentligen kalla det. Men det, för oss så var det nog ännu mer traumatiskt för min farfar som överlevde far. Och det var precis under den perioden som jag försökte stöta bort gården. I och med att jag inte kunde föreställa mig hur det skulle fungera rent ekonomiskt. Och det kunde ju farfar inte riktigt göra. Han visste ju att han inte hade många år kvar i livet. Så han ville ju gärna prata om tiden när jag skulle ta över. Och levde lite i förnekelse om hur situationen såg ut. Och jag ångrar ibland att jag var så hård mot honom och sa att nej, men det här kommer ju inte fungera. Jag kommer ju inte kunna bli bonde. Det smärtade väldigt, väldigt djupt i honom. Så det tycker jag är någonting jag ångrar lite grann. Att han inte fick veta att jag stannade kvar på gården. Många märkliga känslor som kommer upp bara när allting väl ställer sig på sin spets. På något sätt så rämnade hela min plan, att jag inte var inte beredd. Jag tycker fortfarande att det känns konstigt att det var så starkt. Så oavsett hur opraktiskt det var och hur irrationellt det var eller okonventionellt, så gick jag mot allas råd och flyttade tillbaka här utan någon plan och utan egentligen några försörjningsmöjligheter överhuvudtaget, för den utbildningen jag hade valt i England gick inte riktigt att applicera på den svenska arbetsmarknaden. Så det var några tunga år i början. Men att ha utrymme att plantera och arbeta med att göra det bättre för allt just här, det var det som räddade mig kvar. Hela samhället är orienterat, åtminstone om du kommer från landsbygden, på att du ska göra någonting med dig själv och ta dig från den platsen så snabbt som möjligt. Antagligen åka in till stan och skaffa dig ett ordentligt arbete och göra
karriär och omforma ditt liv till någonting som är helt annorlunda än för vad som har varit tidigare. Och där är ingenting kvar som förbereder dig för att återvända. De som inte lämnar en plats eller de som väljer att komma tillbaka blir nästan misstänkliggjorda. Man undrar varför funkar inte det och varför gör man de valen när man hade alla möjligheter i världen att skapa sitt moderna industriella stadsliv. Så varför skulle man då vilja komma tillbaka till den här misären? Vilket är jättemärkligt egentligen. Så det hade varit skönt om där hade funnits någonting som hade kunnat stötta en rent kulturellt i att det inte skulle vara ett misslyckande.